Så Adi, välkommen till Bayern. Tack så mycket, känns jättekul att vara här. Igår då första träningen på Kanalplan och idag lite på Bosön. Hur känns det till att börja med? Det har varit två intensiva dagar. Framför supportrarna igår och lite löpning och kontroll på att vi ligger av idag. Det känns bra faktiskt. Vad har du fått för intryck av dina nya lagkamrater? Alla har varit väldigt välkomnande och kommit in i gruppen bra. Nu ser vi bara fram emot att dra igång på riktigt här. Känner du någon sen innan i laget? Ja, jag känner en del. Har spelat med någon innan och någon man bekant med sen innan också. Så att jag har koll på läget här. Ja, men berätta lite om din karriär hittills. Ja, uppvuxen i Sölvesborg, spelade i Mjällby där i ett antal år. Gick över till Landskrona Boys, spelade där i två år innan det gick vidare till MFF. Skrev på ett 4-årskontrakt där. Första året i MFF var jag på lån i Eskilstuna hela säsongen, kom tillbaka och hade tre fina år i MFF innan det ledde hit. Varför blev det Bayern för dig som klubbval? Nej, men jag kände väl att de hade en klar och tydlig plan för mig. Kändes som att det var ett steg, behövde ett miljöombyte och bitarna föll på plats ganska naturligt. Marti hade också, precis som jag sa innan, en klar och tydlig plan för hur han ville använda mig på vilket sätt. Jag gillade idén och det var egentligen fotbollsbiten som avgjorde. Ja, precis som du är inne på, senaste åren har Hammarby gått över till att spela en viss typ av fotboll. Är det någonting som tilltalar dig som fotbollsspelare? Ja, men det gör det. Jag tycker de har väldigt rak och fin fotboll. Jag känner att det kan klämma väldigt, väldigt, väldigt väl som spelare. Så att, jag tror att jag kommer trivas väldigt bra ute på planen. Vi ska förstås få se mer av dig på plan och så. Men för de som inte har koll, berätta lite om dig själv som spelare. Vad är dina spetsegenskaper? Jag gillar aldrig riktigt att prata om mig själv som spelare. Jag vill hellre bevisa mig på vår plan. Men en fin teknik, en lagspelare som jobbar otroligt hårt. Bra blick för spelet. Resten får vi nog se på fotbollsplanen. Låter bra. Och sen då, berätta lite om dina. Vad hoppas du uppnå här i Bayern? Nej, men det är väl att ta nästa steg. Föra laget fram. Kunna bidra med mina erfarenheter. Mina kvaliteter som spelare både på och utanför plan. Så att lite vinna med mentalitet och en stark tro på då det här vi gör. Och sen då, berätta om din status. Hur ser det ut framöver för dig? Till en början så ska jag ju komma tillbaka från den skada jag ådrog mig i förra säsongen. Det är den största prioriteten, det får ta en tid det tar, men svårt att prata exakt datum, utan vi räknar med att jag ska vara klar innan säsongen drar igång igen och vi får jobba hårt för det. Om vi tar då säsongen mer specifikt, vad är dina förhoppningar och förväntningar för säsongen 2023 lagmässigt? Nej, men vi vill ju såklart vara med och utmana där uppe. Kunna konkurrera med Europa igen. Vi har klara och tydliga mål in i omklädningsrummet, så att det är inga konstigheter där. Och till sist då, idag som sagt ute på Bosön, hur kändes det att vara igång med laget? Det kändes jättebra, det kändes jättebra. Det var jobbigt, vi hade löpningen idag, så att nu är det avklarat och man kan gå över till den vanliga träningen igen.